Dags för recept. Okej, jag har så svårt att bestämma mig, älskling. Det som det ska bli, det är räkor, jätteräkor. Och de här är så här ASC, certifierade. Svårt ord. Okej, det ska bli jätteräkor i vilket fall. Men, två alternativ. Vill du ha en älskling? Ja. Nu är du med i bild, så pass på. Vill du ha asiatisk sallad med chili stekta räkor och chili grillade broccoli? Eller vill du ha... Vill du ta det på ryska kanske? Men jag tänkte samtidigt. Eller vill du ha chili och ingefära räkor i wok med 0 kalorier nudlar i. Tack. Woken med 0 kalorier nudlar i. Åh, hade jag plockat fram till salladen. Men vet du vad, då gör vi den asiatiska salladen en annan gång helt enkelt. Då plockar vi tillbaka det här och det här. Det här och de svarta bönorna. Och så får det bli... noll kalorier nudlar istället. Det är liksom nudlar som är gjorda på sjögräs och innehåller inga kalorier överhuvudtaget. Jag har klickat hem, de heter shirataki. Jag har klickat hem de här från Mathem, men de finns på massa olika ställen. Typ alla asiatiska butiker har sådana. Fråga efter noll kalorier nudlar. Okej, och vad behöver man då? Jo, börja med att man steker först grönsakerna tillsammans med nudlarna. Och sen så tar man det åt sidan och så steker man scampin. Och sen så kör man allt tillsammans och så serverar man. Och vi kommer steka allting i chili och vitlök. Men scampin kommer vi steka i chili, vitlök och ingefära. Och sen kommer jag toppa allting med... kommer vi toppa allting med sesamolja, men vi steker det i vanlig olivolja. Okej, då kommer vi alltså börja med att steka allting i olivolja. Och då kommer vi steka med grönsakerna med chili och vitlök. Och grönsakerna kör vi inte alla, utan det är bambuskotten, vattenkastanjerna och nudlarna. Sen kommer vi ta det åt sidan och så kommer vi steka på scampin tillsammans med chili, vitlök och ingefära. Och sen så kommer vi ha i grönsakerna och så kommer vi, eller dem kommer vi ha i då. Och sen så kommer vi toppa med broccoli och morot och sen soja och sesamolja. Varför jag inte har de här tillsammans med de grönsakerna, för att de här kan man köra på ganska hårt. Och de här vill man ha krispiga. Så jag gillar liksom inte att, jag vill inte att den här ska bli mjuk och salladrig. Här blev det lite för varmt nu, ser jag. Går ner på sexan så låter vi det här chilla lite. Och så kommer vi toppa allting med koriander. Färsk. Oj. Bra, det gick upp nu. Kan du hacka hål då? Men vad är det bara här? Nej, det är hela den där. Snälla, kan du hacka hål på den? Nu är det skarpt läge här. Ja, det ska vara med, för det kommer inte att bli jävla skick här. In the beginning I just didn't know that you're an enemy I had to fight. Gott, you did everything to pull me on. You were not the guy I thought.
Det är verkligen enkelt att lägga upp det här med en hand och filma till er. If I got a dollar for every time you slam the door, I would be the richest girl alive, alive. Så. Och så här är den. Som jag har lagt undan lite. Här är då alltså vitlök, ingefära och chili. Viktigt att tänka och veta angående scampi och räkor generellt, det är att man inte får steka dem för länge, för då blir de sega. Det är ju inte så glatt. I can't stand it. At all the way you move and see you scrambling. On offense, no defense. Still strong, no weakness. Used to say I wouldn't beat this. Now they wish they could beat this. Så, har vi sista grönsakerna, så kommer jag bara toppa dem med lite soja och sesamolja. Så de också får en god smak. Sen ska det här bara röras om. Och sen är det klart för servering. Så morot och broccoli vill man liksom bara ha egentligen varm. Men fortfarande så här krispig. Inte sladdrig och slämmig. Så då är maten snart klar och serverad. Är du peppad? Är du fortfarande arg på mig? Du är bara en idiot. Vad sa du? Du är bara en idiot, inte med mig. Jag tycker inte det. Nej, jag tycker det är roligt. Det var inget problem alldeles. Men nu ska jag berätta receptet och då är det viktigt att det är... Okej, från det här. Nej men okej, nu. Från det här till det här. Vi gillar... Men alltså, vad gör du? Vad? Hur kan du vika högre? Vill du säga någonting mer till följarna? Nej? Okej. Okay. Du, gör vi igen. Ska jag ta Nej, om jag vill ha mer mat kanske jag vill ha mer koriander. Alltså, från det här. Jag måste höra om Atlas. Så. Nu får du vara nog. Älskling på riktigt. Från det här. Kan du dricka tystare? Från det här till det här. Toppat då med färsk koriander. Vi gillar ju som sagt olika här hemma. Douglas gillar småskålar, jag gillar stora, för jag gillar inte att gå och hämta 10 gånger. Men whatever. Hur gör man det här? Tänk på att ni också kan printscreena det här receptet nu när jag kommer rabbla det igen. Så hur gör ni? Ni steker vitlök och chili i olivolja. Sen har man i bambuskott och kastanjenötter. Andra grönsaker om man vill. Det här var det jag hade hemma. Och sen de här nollkalorinudlarna. Och sen toppar man med soja. Glasbilen. Toppar man med soja och sesamolja. Så lägger man det åt sidan. Sen så steker man scampin i ingefära, färsk chili, vitlök. Toppar med sesamolja, soja och färsk lime. Sen så kör man ihop allting. Och medans man då rör om allt så har man även i broccoli och morot. Och det har man liksom bara på slutet så att den ska bli knaprig som ni ser. Den är liksom fortfarande färsk och hård och inte sådär sladdrig. Och så toppar vi allting med koriander. Och så är vi klara. Tack för att ni ville äta med oss. Blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm balling. I'm going through something. That's why I'm calling. Phone in progression. It's all that I wanted. The phone in affection. I summon in public. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money. The pressure be calling. Left on my blessings. I feel like I'm falling. The birdie is back.